Ja, hej Per-Arne. Välkommen till Lesmark.se. Jag skulle gärna vilja höra hur din inställning är nu i valspurten. Vad har vi för frågor som är aktuella och som vi ska köra fram? Ja, det är ju två frågor som man ständigt möts av när man är ute och träffar väljare på gator och torg och i valstugor och så. Och det är ju arbetslösheten och det är skolan. Och då kan man säga att de frågor som vi har valt som våra viktiga i valet, det är ju jobben och skolan. Och det är ju tydligt att den ambition som den borgerliga regeringen en gång hade när man tillträdde 2006, nämligen att minska utanförskapet och sänka arbetslösheten, den har ju totalt misslyckats. Och vi ser ju nu en konstant hög arbetslöshet. Även om det kanske ökar och minskar lite vid olika tidpunkter, så ligger de på en alldeles för hög nivå, kring 8% totalt. Och när det gäller ungdomsarbetslösheten så är den ju i många fall kring 20%. Så kan vi inte ha det om vi ska kunna fortsätta att finansiera välfärden framöver. Och därför behöver vi ta krafttag för att sänka arbetslösheten. Och det är genom att förändra Arbetsförmedlingens organisation och möjligheter att förmedla jobb till människor. Men också givetvis till att skapa förutsättningar för människor att kunna ta de jobb som erbjuds genom att bättre matcha på arbetsmarknaden. En kombination av utbildning och arbetsmarknadspolitik. Det hänger ju ihop. Vi vill också stärka människors möjligheter att utveckla sig själva till nya kompetenser och de jobb som efterfrågas genom ett nytt kunskapslyft. Vi hade ju ett kunskapslyft på 90-talet som blev en stor framgång, där många människor kom i sysselsättning och hittade nya vägar framåt i livet. Så vill vi utveckla politiken också framöver, så att fler människor sätts i arbete. Utbildning är en väg fram till arbete, och det är det som vår politik grundar sig på. Och när det gäller skolan, vad har vi för några riktigt skarpa förslag där? De skarpa förslagen där är ju framförallt att vi ska sätta in kraften mot de barn och unga i förskolan och grundskolan. Det behövs mer resurser för att ha socialt stöd till människor, till elever, så att lärarna kan rikta in sig på att vara lärare. Vi behöver resurser så att vi får mindre klasser, och vi behöver så att man var och en elev har bättre möjlighet att hänga med. Och vi behöver också se till så att det här, att man kan köpa sig läxhjälp, det så kallade läxrut, att det istället blir läxhjälp för alla. Det är inte läxhjälp för vissa, utan det är läxhjälp för alla som är vår politik. Och där tycker vi att skolan ska ha de resurser som behövs för att kunna erbjuda detta. Ja, då ska du tacka för att du vill komma till Hästmark. Jag förstår att du har brått iväg, för att du är hårt uppbokad nu på alla arbetarkommuner runt om i vårt valdistrikt. Så är det nu i valspurten, men det är ju enbart trevligt. Tack för det. Tack.